Under Stockholms myllrande gator döljer sig en hemlig värld. En plats där modern teknologi möter historia och mysterier. Välkommen till Stockholms underjordiska tunnelsystem. En fascinerande labyrint av gångar, tunnelbanor och skyddsrum. Men det är inte bara en transportväg för tusentals resenärer varje dag. Här, under jordens yta, gömmer sig otaliga historier och krigstider. Följ med när vi dyker djupare ner i denna underjordiska värld. Vad är det som egentligen döljer sig i Stockholms tunnlar? Låt oss ta reda på det tillsammans. Hörni, tja, välkomna till en ny video. Vi är tillbaka, vi står här på Lidingö. Ja, just nu är vi på Lidingö. Ni kommer få... Hur fan ska vi göra det här? Det här introt är mitt i videon. Det här introt är mitt i videon. Så vi var på ett annat ställe precis som ni kommer få... Eller ni redan har sett. Nej, ni kommer få se nu för det här introt just det. Två ställen. Exakt, två ställen. Sen nu letar vi oss in på det tredje. Det kommer bli bra. Men fan, häng med. Vi ses snart. Boys, nu har vi hittat ett litet brunnslock här. Så vi ska knata ner där och se vart vägen tar oss, va? Så häng på. Tror du det stopp eller? Man, I'm so sorry. Jag låter. Skojar du? Okej, men ja, ni på. Men ni behöver muskler, grabbar. Här, man kan ta ficklampan. Ta en stor så du inte tappar igenom. Jag ska sätta på den på hölset här. Men jag vet inte, ska man ligga för luckan? Nej. Nej. Alltså det är dumt. Vi låter dem öppen, va? Alltså jag tänker lägga ut för den. Ska vi skicka en pinpoint till någon? Ja, men vem då? Alltså Samuel bor ju liksom i Nangiala. typ Alex, han glömt oss med sliden. Helt ärligt. Nej, men vem vill hjälpa dig? Det finns ett till brunnslock, är det nästa rum? Men man ska kunna gå vidare alltså. Ja, det ser ut som det. Men... ja, pinpointen till farsan eller? Ja, jag funderar fan på att göra det alltså. Alltså det här är ändå... den största risken jag har tagit på länge. Helt ärligt. Alltså, det här är fan långt ur min comfort zone alltså. Ja. Ja, gubbar. Kan man sänka den här? Jag har hört någon hosta borta i skogen. Ska vi börja? Komma vidare. Men det är lättare att bara gå ner här. Kom ner, gud. Oj, Oskar, vad skitig du blev. Tänk om någon skulle smälla igen. Oj, gud, fan. Föråt. Det är inte nice. Hej, får du sänka? Hallå, boys. Det ser ut som traktorspår. Nej, jag vet inte så. Men det får ju tydligen inte plats att trakta här hemma. Så det är en enhjulig traktor. Håller någon i den här? Man kommer ingenstans här. Jo, det är ett brunnslock, alltså jag tror vi kan öppna här. Men grejen är, alltså jag tror att här nere, det är dit du kommer. Om du håller i den här, har man kommit ner där? Testa lyfta på den. Åh jävlar vad stort det var. Jag vet, det är skitstort alltså. Inte ens. Gör såhär, flytta alla den här. Och så är det en liten lemon, men det som kikar upp i hålet. Gillig ser ut. Ja, jag är agility ball här liksom. Helvete har sprungit av Viking och helt plötsligt ska jag hoppa väggen. Det var enormt, va? Kan jag få en stark lampa? Det går ut i sjön. Sjön är vid, då? Ja, jävlar! Kommer vi ner på något sätt? Men det är ganska blött där nere. Oh, what the fuck? Han är lite tystnad för det. Jag nu glömde jag pannfäste till kompassen igen. Ja, det var ju dumt. Nej, fan. Men ner, nu. Fuck. Lys inte. Oh, jävlar. Gilla. Jo, det låter känns som att vi kommer bli översvämmade. Alltså vatten är äckligast, jag vet. Efter spindeln. Vi måste sänka ljusgrejen på den här.
Kan du sänka ljusgrejen på den här? Ja, så där. Alltså de är skitstora. Men de är inte svenska. Åh! Enda vattenpölen vi kunde träffa. Kolla, berget är så här blött, för det rinner salt i det här. Varför pratar berget? Är det bara jag som är här? Varför är det så mycket hål i sanden? Vad är det här? Wow! Tänk om det blir fladdet här. Va? Ja, det här är asnice. Sjukt. Alltså, jag tror aldrig vi hittar så här lång underjordisk tunnel som nu. Nej, nu har vi ju bara gått 50 meter. Men... Alltså, kolla. Här. Det fortsätter ju... Det fortsätter hur långt bort som helst. Vad hör ni det här gummet? Ja. Kolla bak. Det låter som en forsa med vatten. Det kommer värsta... Men hörni, alltså titta. Det som sitter fast där. Det är typ så här gamla... Fan, vilken var det enda för att göra mörker? Det känns som det är sådär. Konstantar ingen. Det är helt sjukt, Fabbe. Det har gått så långt redan. Det här är ju crazy, eller? Alltså bro, Fabbe, det här är första gången vi hittar någon sån här skit. Ja, det här var faktiskt alltså, skit. Men grejen är, man såg inte på videon, vi får lägga in en bild, jag tog mig luren. Ja. Men den där spindeln, den var värre än den borta. Var den? Men bror, alltså såg du inte vilka färger den hade? Hemman, det kan inte ha varit en svensk spindel den där borta. Nej, nej. Så, vi får lägga in den bilden. Ja men bror, det här, det var en annan, det här var... Det här. Ja... Jag gillar inte det här. Det är för mycket spindlar. Spindlar och... Usch, det är bara en massa spindlar. Åh, här tar det stopp. Varför? Jag blir rädd av alla de här ljuden. Men jag är rädd för vatten, alltså. Va? Nej, det kommer bli upp till taket. Det är bara springa mot utgången. Springa ifrån vatten? Ser ut som att det är vatten. Tänk vad bra. Vi dyker ner i havet så kommer till slutet. Det är ett galler så det kommer inte ner. Nej, fan. Det hade varit riktigt AP. Varför har jag vattenforsa? Nej, men ej, grabbar. Nu blir jag gillar inte vatten alltså. Det är luft. Vadå luft? Nej, det är vatten här nu. Va? Ja, det är luft kanske. Och den här var... Oh shit! Vad tappar du? Åh, det är bajs här! Vad är det? Det är en lampa! Åh, fy fan! Åh, nej! Det är sluts. Det är sluts. Nej, åh, fuck det här. Nu drar vi. Det kommer lite vatten alltså. Nej men va? Det kommer lite vatten. Oh. Hey, tänk om det... Om det blir kyst snart, då springer det alltså. Mackan, hemma på pappret jag menar. Det var sluss här också, det är så fräsch ut. Fräsch? Ny. Hur fan vad snackar de? Men vadå, alltså det har inte runnit vatten här på hur länge som helst. Men den där såg jag bara, alltså, den var ingen rost eller någonting, det var plom, alltså. Ja, det kanske forsar här. Alltså, det var, man såg att det var lite vatten som så här rann ut hela tiden. Ja. Men det var så här, det var bara som att det var inte öppet, det var bara som att det rann igenom lite hela tiden. Ja.
fucking king är alltså. Jag har aldrig varit där. Ställ ett av ett av något. Gött mos alltså. Gött mos. Nej, jag trodde inte vi skulle hitta något här. Men... för du har ju gött mos i dina shoes. Kolla mina shoes. Ja, alltså, jag klarar mig ganska galant alltså. Hur ser min ut? Åh nej! Ey, what the fuck? Kolla hur vi ser ut! Kolla Oskar, vänd dem, kolla hans duva. Kolla. Är det bara ni som har skitat ner? Ja men bro, vi fick ju kriga oss in. Jävla dimmigt va? Det här är sjukt alltså. Det är ånga tror jag från vatten och grejer. Hur ser det ut då? Jaha, det... Ser det ont så här? Nej, vår Hassan är jag. Den här är öppen. Okej, det här var ju fett jävla inmyck. Va? Lys, lys. Jag tar stopp eller? Ska vi inte gå ner där eller mörkas? Vad schysst med sig av dina ställen som är upplyst. Jag har bara knäckt två grillor. Vad fan det låter också. Vadå, det kan inte jag pajat när jag lyfter på den. Nej, jag sa till Helman, det här är öppet så väldigt lyst, det. Men den var inte låst. Wow! Wow! Nej, skojar du Helman? Jävlar! Det är 100 meter ner där. Hey. Det här är det absolut värsta jag sett i mitt liv. Jag är höjdrädd på fritiden. På fritiden va? Jag kan lyfta här. Ja, gör det du. Jag kommer inte gå ner där. Jag är typ sugen. Men bror, det är klart som fan den är säker. Jag har sett hur tjock den är. Nej, men om den sitter fast liksom. Fan. Men bror, det är klart den sitter fast. Den sitter fast med träplankor typ. Vad är vi ens på för ställe nu? Nej. Ta bort lampan. Shit. Ej, vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Går du vidare? Ja, det går vidare ner. Gör det? Ah. Det smörjer in den här dörren. Jag ska bara filma lite. När man går där, det bara blåser massa luft på en. Fy fan vad äckligt. Ja, det blåste massa luft. Kör på korsdraget. Ja, jag ser. Wow. Kör igen. Korsdrag. Fett. Vi lyfter av oss, vi hör genom röret.